Hello team, how's it going? Welcome to Combat Ready HQ. Welcome to today's newest video where we're carrying on the series If the War Came, episode 4, Death in the Mountains. It's a series discussing the Cold War and what would have happened if the worst did happen and Sweden did come under attack. So they talk about different fictional scenarios and how they would have planned for those situations. You can check out the latest 3 episodes on my channel. Always comment below what your thoughts are. Please check out the original video in the description as well. And as always, please like, share and subscribe to Combat Ready HQ. I believe with the algorithm it does help push the channel, but no one really knows. I'm just trying to put out great content for you, and the more views, likes, shares we get enables me to do that. And if you want to support the channel even more, you can become a channel member below. Check out our Instagram, give us a follow and join the free community Discord, chat to myself and other followers and be part of the team. You can also check out some of our merch and coffee on our website below as well. But that's enough of me, let's get into the video. Skulle egentligen hänt om kriget kom? I vår historia har flottan gått under i hårda strider till havs. Men det som hänt, det ingår i kalkylen. Nu när Warszawapaktens stora svävar och landstigningsfartyg närmar sig kusten ska de inte få gå i land obehindrat. För där längs kustlinjen, djupt ner i berget och under ytan så ligger det som skulle göra en landstigning till ett mycket kostsamt strategiskt drag för en fiende. Good old artillery. Det är en ganska okänd del av vårt gamla invasionsförsvar. Många av anläggningarna hade varit topphemliga och när de lades ner var det få som märkte att de försvann. Så ingen visste vad som dolde sig i klipporna längs med havet. Kustartilleriet fanns längs hela den svenska kusten. Om man förenklat sätter ut en punkt för varje batteri ser det ungefär ut så här. Det fanns ofta flera pjäser i varje berg och varje kanon kunde skjuta i vid vinkel för att försvara ett så brett område som möjligt. I kustartilleriet ingick dessutom alla minlinjer som dödligt lurade under ytan. Interesting. So they did heavily defend the shoreline. Vi har tidigare visat 3 viktiga geografiska anledningar till ett anfall mot Sverige under kalla kriget. Men skulle man vilja ta över landet finns betydligt fler. En är att gå i land strax söder om Stockholm för att på så sätt slå en kil genom landet. Bråviken är således en nyckel för att klyva Sverige. Kanske en av de viktigaste platserna längs hela Östersjön. Och det ville man till varje pris förhindra. Och just i det här fallet med 2 typiskt svenska saker. En kyrka och en liten kustnära sommarstuga vid inloppet till Bråviken. Okay. Do you like the look of these Swedish towns? Bråviken ligger ju då nära Very peaceful. Stockholm och krigsledningen. Och en fiende som stiger i land och luftlandsätter och landstiger i det här området kan nå
centrala delar utav Sverige med riksledning och allt sammans inom loppet av bara ett par timmar. Va? Området är utomordentligt lämpat för landstigning och luftlandsättning. Så att det är inte konstigt att man har kraftsamlat försvaret hit. Va? Och på en sån här nyckelplats för hela svenska försvaret så är inte sommarstugan eller kyrkan vilka byggnader som helst. Under kyrkan, nere i berget, fanns själva bataljonsledningen kallad Duvan. Där skulle hela försvaret av Bråviken ledas ifrån i händelse av krig. What a good bit of history this is. Just like looking at this. Something was luckily never used, but just amazing. Like, if you look on the British shoreline along the coast or the cliffs, especially to the south, there's so many sort of caves and sort of bunkers and headquarters in the cliffs that no one knows about. And it's just amazing. Like, we had to build these to defend ourselves against the possible worst enemy. Love to visit this. Look at it. What a bit of history. De här oansenliga korridorerna var en gång en av landets viktigaste platser. Bråvikens lås. And a lot of them are like this. They were just closed up. They weren't emptied and completely like raided and emptied out. They were just pretty much left as they were. So you can go in and find them, and they're sort of left as they were. So it's literally stepping back into it, history. Man räknade med att fienden mycket väl visste att den viktiga ledningscentralen låg under kyrkan. För att förvilla och dölja placeringen hade man i ett krigsläge tänkt att göra något som i fredstid var basically thinking they wouldn't attack the church. Om det verkligen blev stort strid i området, vad vi hade gjort då, det var att vi planerade ju för att om det verkligen skulle bli allvar, spränga kyrkan, tyvärr. Va? Och detta för att då inte vi skulle ha ett utomordentligt riktmärke. För att staben var ju så att säga det förband som styrde all verksamhet i området. Makes sense. Och det var ju viktigt att det var skyddat så mycket som möjligt. Riksdag, värme, vatten, allt helt avskuret från världen ovan, där kriget skulle rasa och rulla in över klipporna. And it really does work, this. For those who don't know, maybe have heard of the Battle of the Somme over in France in World War I. And the Brits went on a massive, heavily bombardment before the battle. I think it was 5 days of I believe it was 5 days of constant bombardment. And I'm talking millions of shells were fired along the line. They had thousands of guns firing for like 5 days straight. There wasn't any let up. Millions of shells just rained overhead, and they went and attacked. And because the Germans were so well dug in, they just were not neutralized at all. And then that's when we lost loads of casualties. So digging underground is mostly one of the safest things you can do, as long as you can keep it hidden and you have good sort of sentry points to stop people from attacking and obviously wiping you out when you're in. And obviously after World War I, now look, you've got great electricity, you've got all the heating. More modern day technology, so it's easier to live in instead of just a muddy trench. Ett oerhört sårbart system om nu någon fick för sig att berätta hur allting var tänkt att fungera. Han arbetade på Säkerhetspolisen, Försvarsstabens säkerhetsavdelning, och han var dessutom reservofficer i kustartilleriet, tjänstgjorde i bland annat Oxelösund. Och det var en av alla de hemligheter han sålde. Namnet Stig behöll han hela livet, men efternamnet ändrade han. Sydholt, Sandberg, Bergling. Jag kom dit 75 och då i min stab som jag var chef för så råkade jag få Stig Bergling som chef för sektion 2. Jag kände inte Stig särskilt väl vid den där tidpunkten.
Man kan ju fråga sig om man inte misstänkte någonting. Jo, så småningom gjorde jag nog det, men inte i början. Han var ju säkerhetspolis, gubevars, va? Och han var reservofficer, kapten i kustartilleriet. Och han hade ju gått igenom säkerhetskontroller både hitan och ditan, och det var ju inte så lätt att misstänka honom i det läget. Men sen måste jag säga att jag tyckte han uppträdde lite underligt. Min bataljonsläkare till exempel delade rum med honom på F11 när vi hade en särskild övning. Och han hade reagerat på att Stig hade en radio som han lyssnade på i princip varje dag vid en viss tidpunkt. Det här låter ju lite märkligt i våra tider alltså. Men faktum är att det var nog på det sättet att han avlyssnade alltså signaler från andra sidan. So I mean, it's mad. Like, he was security police officer, reserve coastal artillery captain, and went through multiple security checks and still got through. And this is what I was saying in previous episodes, where I do believe, you know, Russian, Chinese, maybe a few other nations, do they put in like sleeper cells, spies in and around the country, just living among life, sending information back, getting high up jobs? That does happen. Like, they can get through a security check. If you've got a clean background and yeah, you've got ties to them, but there's no actual family ties, then you can pass a security check, and that is the scary thing. It can happen, and information can get leaked. Så kanske lyssnade han efter nya order från Moskva. De där kvällarna när kollegorna misstänkt undrade vad han egentligen höll på med. Han hade plockat så att säga markstridsplaner som visade i stort sett vad olika förband var grupperade. Hur kulsprutor och annat var arrangerade. För att förmodligen då kunna underlätta en landstigning i området. Det var ju ganska obehagligt. Berglings förräderi blev kostsamt, men att hemligheter kunde avslöjas, det hade man givetvis räknat med. Man var ju inte dummare än att man förstod att de fasta installationerna var tvungna att kompletteras med någonting. Då hade man det rörliga kustartilleriet, och det kunde sättas in lite vart som helst längs kustlinjen för att förhindra en fientlig invasion och landstigning. Basically position them anywhere where you can see the invasion coming. Så byttes lasten ut till minor i händelse av en mobilisering. Mad, isn't it? All these plans Det är and preparations. precis det som händer. Nu ska fastlandet bli nästa krigsskådeplats. En katastrof man i det längsta försökt att undkomma. I vår fiktiva historia har nu invasionen nått land. Fienden har landstigit, och nu kommer striderna stå på åkrar, i småstäder, fjäll och i skogar. Men här står hundratusentals soldater beväpnade och redo. Kampen om fastlandet har börjat. Death in the Woods. Looking forward to that one. So, would they have taken out the Air Force so quickly? Most probably not. Would have been a long drawn out battle, along with a sea battle with the Navy. Would it taken them out so quickly? Most probably not. But could it happen? Yeah, of course. Anything can happen. And then I think what they're doing, obviously, in this story and so little episodes that they have, is just, you know, what would happen, what is the line of defense if they broke through every line of defense, what would happen at each scenario. I'm not saying this is how it would have happened. They most really wouldn't have took the Air Force out so easily, or the Navy so easily, or the coastal artillery. You saw the red dots. There was a lot of them, and you had the mobile artillery as well. Something Sweden have been very good at is having artillery and a good air force, and a big air force and a big artillery. So would they have taken them out so easily? Most probably not. But we're going through different scenarios if they did. So we're looking forward to Death in the Woods next. Really enjoying the episodes. Hopefully you are enjoying them too.
I think it's amazing. All these bunkers that you have. I'd love to go and see these artillery pieces. Can you imagine just living in this time where this is all going on around you, where you're living in this small, quiet town in Sweden, and then all of a sudden, under your church in these cliffs and cottages, they're digging a massive HQ bunker just in case the Cold War turns hot. And then you just got all these artillery pieces. Can you imagine? Well, we don't live in that time now. It's quite, there's a lot going on, but World War I, World War II, Cold War, where HQs are just being built. Military camps are everywhere, like loads of military camps everywhere. Just artillery pieces just being put on the outside of your town on a cliff. Here's a big artillery piece. Loads of people walking around in uniforms. Just crazy sight to see. I don't think people would cope to it would now. I think it would just cause fear everywhere. But it's great to go back in history and watch this. So hopefully you're enjoying it. Please like, share and subscribe. Check us out on Instagram. Please go and give us a follow. Become a channel member. Check out our merch on our website. And I'll see you soon.